Hej, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck Sollentuna. Jag tänkte att vi skulle kolla lite mer på rätta linjer, lutning, hitta K-värden, M-värden och såna här saker. Och jag tänkte att vi skulle ta Khan Academy till hjälp för det. Här finns det en uppgift som heter Identifying Slope of a Line, som inte är så dum alls. Den har man för att hitta lutning på linjer, det som i Sverige kallas för K-värden. Och så, här ska vi se. Så säger de här att vi har en linje som går igenom de här punkterna, en som har koordinaterna -1,2 och en som har koordinaterna 0,0. Och det betyder alltså att först det här, det är ett x-värde, vår x-koordinat, och andra är vår y-koordinat. Så den punkt där x är -2, y är -1, och det är vår punkt här nere. Den andra punkten har både x och y-värde 0, som ligger mitt i origo här. Och så frågar de, vad är lutningen för den här linjen? Lutningen är så mycket som y ändras, så mycket som funktionsvärdet ändras för varje steg i x-led. Om vi tittar noga på den här, så jag zoomar in jättemycket, så kan man liksom kolla så här, om vi går ett steg framåt i x-led, vi börjar i den här punkten, så går vi ett steg framåt i x-led, hur mycket har funktionen då ökat i värde? Funktionsvärdet ser vi hela tiden på den här linjen då. Okej, jag har gått från, eller funktionsvärdet var -1 och här är kanske -0,5 ungefär. Så vi kan gissa att lutningen är ungefär +0,5. Från -1 så har det ökat till -0,5. Det har gått ett steg framåt. Men ett sätt som är betydligt lättare att se lutningen på, det är att gå två steg framåt här. För då ser vi den skär mitt i krysset här. Då har den på två steg framåt ökat 1 i funktionsvärde. Ökar den ett steg, 1 i y-led när vi går två steg framåt, så kan vi gissa att, eller dra slutsatsen, att den ökar en halv för varje steg framåt. Det är det som man brukar säga, att man tar delta y genom delta x. Delta y är liksom skillnaden i funktionsvärdet. Delta x är så många steg vi har tagit i x-led. Ska vi se, en halv. Och är du osäker på hur man svarar här, om jag ska skriva 1 delat med 2 eller 0,5 eller något sånt där, peka på det som heter acceptable formats här, så får du upp tips om hur du kan svara. Ska vi se, tre gröna löv, trevligt. En fråga till. Ska vi se om jag kan få en fråga i en annan stil. Där. Vilken graf är det som bäst visar en linje med lutning -4? Okej. -4 betyder att vi har negativ lutning, en funktion som har ett avtagande värde. Då går den här bort för den går uppåt. Här ökar funktionsvärdet hela tiden när vi går i positivt x-led. Så den går bort. Den här är en kandidat för den går neråt. Trevligt. Den här går bort den för den går uppåt när den är ökande. Och den här går neråt, så den kan vi ha kvar fortfarande. Okej. Den här går brant neråt och den här går långsamt neråt. Och det gör att jag tror mer på den här. För -4 betyder att man har en brant minskning, en kraftig minskning. Hade det varit en fjärdedel eller någonting sånt av en flack minskning, då är den här bättre. Det här betyder att för varje, eller -4 betyder att för varje steg i x-led, varje steg vi går framåt, så ska linjen här gå ner 4 steg. Funktionsvärdet ska minska med 4. Så här, orange. Trevlig. Ska vi se nästa uppgift här också. Ja, nu fick vi samma igen. Det kommer jag bara svara snabbt här. Det här är en, nu höll jag på att svara fel. En ökning som är ganska svag. En halv ökning. Här har vi en ökning och den är ganska svag jämfört med den här uppe, den här är ganska brant. Så grönt här då. Ja. Ska vi se, ta en uppgift till innan vi är klara. Här. Ja, vi kanske tar 2 timmar för det här var inte riktigt den typen av uppgift jag ville ha. Vi har en linje som går igenom de här punkterna nu. Det här liknar det vi hade innan men det är knepigare värden. En av punkterna har x-värde 2, y-värde -9. Där. Den andra har x-värde 5 och y-värde -7. Det är den här. Det betyder att på 3 steg framåt i x-led så har den här ökat med 2 i y-led. Funktionsvärdet har ökat med 2 när vi har gått 3 steg framåt. För varje steg vi tar framåt i så fall så ökar den här med vadå? Lite mindre än 1 i alla fall. Annars hade den varit mer brant uppåt. Ja, och jag skulle säga att vi ska ta den här ökningen på 2 och dela den i 3 bitar. Så får vi reda på hur mycket vi har. Hur mycket ökat varje här. Igen, det är delta y, ökningen i funktionsvärde, som vi delar med hur många steg vi har tagit. Delta x. Så i det här fallet så har vi
2 delat med 3. Innan vi trycker OK så kan vi kolla. Det här är ett positivt värde och det är mindre än 1. Verkar det rimligt här? Ja, funktionen ökar och den ökar ganska långsamt. Inte brant i alla fall, så det här ser bra ut. Ska vi se om vi har en trevlig uppgift på sista här, annars så kommer jag låta bli det. Ja, det fick vi. Här har vi ingen graf överhuvudtaget, bara koordinater. Det tycker vi om. Det är typ den svåraste. Vi har 2 punkter med koordinaterna minus 7, minus 4 och minus 3, minus 1. Okej, kolla här nu. Vi har gått hur många steg i x-led då? Från minus 7 till minus 3. Det är 4 steg i x-led. Okej. Och hur mycket har funktionsvärdet ökat eller minskat? Det har gått från minus 4 till minus 1. Det har alltså ökat med 3. Vår skillnad i x, vi kan skriva så här, dy delat med dx, delta y genom delta x. Kanske till och med kan jag göra så här. Kan jag nog kolla. Ha, delta y genom delta x. Delta y, så mycket y har ökat, det är 3. Delta x från minus 7 till minus 3, det är 4. Så borde det vara sådär. Stämmer. Och det var det. Vi ses i en annan video. Hej då.